2014, 2214 eller 2241. Det står här, en burk med 2,5 liter färg kostar 189 kronor. En burk med 4 liter färg kostar 269 kronor. Hur många procent högre är priset per liter färg för 2,5 liters burken? Alltså jämfört med 4 liters burken. De har inte sagt det. Men jag ska göra den processen, så är nu metoden som jag brukar göra. Jag gör så här. Jag pratar om den vi jämfört med. Så det här är 2,5 liters burk. Nej, 4 liters där. Vi jämfört med 4 liters. Hur många högre? Hur mycket högre? Inte hur många. Hur många procent högre är priset per liter för 2,5 liters burken jämfört med. Så det ska vara här under är 4 liters burk. Här är det 2,5 liters burk. Men innan vi kan göra det, så vi måste ha per liter först. Det står här per liter. Så har vi 189 dividerat med 2,5. 189 dividerat med 2,5. Så har vi 75,6. Den andra har vi 269 dividerat med 4. 169 dividerat med 4, så får vi 67,25. Så vi tänker att den här 4 liters motsvarar 100% just nu egentligen. Så har vi 67,25, det billigare, och den dyrare 75,6. Så har vi 75,6 dividerat med 67,25. Så 1,124 där. Vi gör så. Multiplicerar vi med 100% så får vi 112,4%. I eran bok har de skrivit bara 112% eller bara 12%. Så för att svara på den frågan då, är det 112%, subtraherar med 100%, så får vi 12% dyrare. Det är den, va? Högre priset, så 12% dyrare. Den här, om vi använder den jämförelse som vi hade innan, så har vi den vi jämfört med, så har vi fortfarande 4 liters burk. Och vi har, här är skillnaden. Den annat sätt att räkna. Så skillnaden är 75,6 super här med 67,25. 8,35. 8,35 dividerat med den 4 liters, så 67,25. Dividerar vi det med 67,25 så får vi också cirka 0,12. Multiplicerar vi med 100% så får vi också 12% dyrare. Så,